golf.se. Mitt namn är Max Persson och jag står här på Ingarö Golfklubb tillsammans med Fredrik Lindblom. Och vi står ännu en gång i bunkern, Fredrik, och vi behöver din hjälp för att förklara de här olika lägena med mer och mindre sand. Någonting som många golfare känner igen sig i. Så hur, vad ska vi tänka på? Hur ska vi anpassa oss när vi hamnar i de här olika lägena? Absolut, så att mängden sand har stor betydelse på hur du behöver anpassa din teknik för att kunna vara framgångsrik från olika lägen. Så att många har jobbat med att slå lite för kort i mycket sand och slå den lite för klint i lite sand och träffa polan i nacken på andra sidan green. Så att hemligheten till att bli bra i bunken är att faktiskt kunna kontrollera hur långt klubban svingar under bollen. Okay? Vi vet att vi får inte träffa bollen rent i bunken för då går den 300 meter. Utan det är faktiskt sanden som tar ut bollen ur bunken. Okay? Så att hur långt klubban svingar under bollen påverkar hur mycket energi du får i sanden som kan ta ut bollen ur bunken. Okay? Så att när vi har mycket sand, då kommer vi tendera att svinga för mycket under bollen. Och då slår ni det vanliga. Den där är ju rätt vanlig, den har du sett förut. Okay. Vad som händer där är att bollen, eller vad säger jag, klubban, svingar för mycket under bollen. Och vi har inte tillräckligt mycket energi i sanden för att få bollen ut i bunken. Okay. Så att när vi har mycket sand så måste vi se till att klubban inte gräver för mycket under bollen. Vad vi gör då är att vi måste verkligen exponera och använda bouncen som gör att klubban inte gräver lika mycket. Vi vill inte försöka plocka bollen ur bunken när vi har mycket sand. Då har vi inga felmarginaler och det är väldigt, väldigt svårt att göra. Utan istället måste vi se till att bouncen är exponerad så att inte klubban gräver lika mycket. Så det gör vi genom att först och främst upp med bollen i stansen. Vi öppnar upp bladet mycket. Desto mer du öppnar upp bladet, desto mer ligger klubban på bouncen. Right? Nästa grej vi gör är att försöka få ner händerna ännu en gång. Desto lägre händer vi har, desto mer exponerar vi bouncen. Och sen i rörelsen vill vi faktiskt öppna upp klubban ännu mer i baksvingen. Ni kan lägga lite sand på bladet här och verkligen känna att sanden faller av toppen av bladet. Så här nu är klubban, eller har du maximalt exponerat bouncen. Nu slår vi ner i sanden och verkligen vågar releasa klubban igenom så att vi ser till att vi inte får något skaftlut, för då kommer framkanten exponeras och vi kommer gräva klubban i sanden. Okej? Så att vi öppnar upp klubban maximalt, sen releasar den maximalt och verkligen känner att vi svingar kanske klubban lite mer runt kroppen istället för brant ner på bollen. Okej? Så om vi kan göra det, så är vi upp med bladet, öppnar upp bladet ännu mer i baksvingen, svingar klubban lite mer runt kroppen. Snyggt. Ja, perfekt. Okej, okay, så nu har vi nästa läge då. Yes. Här har vi hårdmark. Nu är det mycket svårare såklart att få klubban jobba under bollen, eller hur? Så nu måste vi nästan göra motsatsen. Här måste vi försöka få klubban att gräva lite mer så vi verkligen kommer under bollen så att vi inte bara träffar bollen klint. Yes. Okej, okay, så nu gör vi motsatsen. Vi exponerade bouncen med mycket sand. Nu ska vi ta bort bouncen och använda leading edge mer. Så istället för att öppna upp bladet slår vi med ett mer rakt blad. Bollen är fortfarande fram i stansen. Och sen i baksvingen så vill vi inte öppna upp bladet för mycket utan vi håller det ganska rakt, nästan stängt. Och här försöker vi slå lite brantare ner på bollen, så mindre runt kroppen, mer nästan som ett hack. För att få klubban att verkligen jobba under bollen. Så fram med bollen, stäng bladet, slå lite mer ner på bollen. Så kan ni få ut bollen hela vägen till flaggan. Rätt bra, lite långt, men det är precis så där vi behöver göra. Så här kom jag faktiskt under bollen. Jag hade till och med kunnat gjort kanske lite mer så inte bollen gick så där långt. Så det är anpassningen ni gör när ni har mycket sand och lite sand. Väldigt intressant, och det är ju häftigt både i hur du tar bollen väldigt likt ändå. Alltså, det låter väldigt lika även i olika lägen. Mm. Och det kommer ju ändå ut med höjd i båda lägena, vilket jag tror många har en stort problem med. Absolut, så att varje bunkerslag är lite olika. Ni måste känna. Man kan känna lite med fötterna, man får inte göra det för mycket. Det är lite fusk om man säger att man testar sanden. Men ni känner det när ni går ner i bunken. Är det massor sand eller är det ingen sand? Sen känner man ju på en gång. Ja. Så får ni anpassa tekniken och uppställningen för att kunna slå olika typer av slag. Grymt, fantastiskt. Tack för hjälpen, Fredrik. Tack själv.